Nästa generations mobilnät, 5G, kommer att revolutionera samhället. En av de viktigaste områdena inom vård och räddningsinsatser. Den här tekniken kan rädda liv. Larmet har kommit och de har fått ett pip i sökaren, så ska båten vara iväg efter 15 minuter. Och då är det ju alltid bråttom och lite för lite kunskap om exakt vad det är man åker på. Är det grunt? Är det någon i vattnet? Är det bråttom på riktigt? Det här är ju inte det vi har tänkt att använda, men det är ju det vi provar och övar med just nu. En drönare kan man säga, den kan flyga själv, den har en autopilot och en liten dator, så den är uppkopplad mot internet. Ja, då är tanken att de här skulle styras och stå utplacerade längs kusterna, så att samtidigt som larmet kommer in i princip kan skicka iväg en sån här. Så då har vi ju 12 minuter på oss att flyga och få bilder av händelsen innan besättningen har gått ombord. När det gäller räddningsinsatser och sådana här blåljusinsatser i allmänhet, så finns det ju en väldigt stark tro på att man kan på ett mycket tidigare skede skicka ut antingen en drönare eller någon typ av sätt att få in en video egentligen tillbaks till de som fattar besluten. Och på så vis så kan man ju minimera skador av till exempel en brand. Du kan få en mycket bättre överblick av en motorvägsolycka. Tekniskt sett så kan vi göra det idag. Samhället måste mogna. När det är tillräckligt moget så kommer man nog att använda drönare på ett helt annat sätt än idag. Vården har i alla tider varit reaktiv. Först när det redan har hänt något kan behandling sättas in. Men det här är på väg att förändras. Vården blir proaktiv. Med hjälp av mängder med sensorer, i oss, på oss och runt omkring oss, kan vi få information om något är fel innan vi ens märker det. Kraftfulla algoritmer hjälper oss att knäcka även de mest kryptiska sjukdomsgåtor och sätter in rätt behandling. Om olyckan ändå skulle vara framme kan räddningsinsatser sättas in blixtsnabbt i form av uppkopplade drönare som är utrustade med, just det, sensorer. Så det systemet räknar ut en rutt, planerar det så att den inte flyger över land, inte över människor och så vidare. Och när piloten då loggar in, som vi också får ett ping, så finns det redan en färdigplanerad rutt och launchen står i färdigställning. Så piloten behöver bara i princip godkänna den här rutten och sedan övervaka flygningen. I framtiden så kan man ju tänka sig att man kopplar upp en toalett och analyserar outputen från oss och kontinuerligt ligger och loggar hälsan hos folk. Då får du en check varje dag egentligen på hur mår du. Har det hänt något sedan igår? Och det kanske inte är så superprivat information heller om man bara delar med sig av datan till någon algoritm som kan avgöra då, baserat på ditt normala hälsotillstånd så att säga, om det är en avvikelse. Och är det en avvikelse så kan man skicka ett larm och rapportera det. Om 5 år så hoppas jag att vi är på god väg att ha sådana här i automatiska launchers runt våra kuster. Kan du säga någonting kring vilken förbättring det skulle vara att ha ett 5G-modem i den här drönaren istället? För våran del så är det nog bandbredden som är den stora grejen och också möjligheten att kanske få rent av dedikerad bandbredd till sig. Vi har i den här applikationen inte någon supernytta av väldigt låg latens, men att kunna få över bilderna med god kvalitet i alla lägen, det kommer vara viktigt. Om 20 år så kanske man inte ens råkar ut för olyckor, för att man kan förutse olyckorna på ett mycket tidigare skede. Man får information från olika uppkopplade devices eller olika, det kan vara en lyktstolpe eller det kan vara en bil, och det kan vara olika system som varnar varandra när allting är sammankopplat. 5G kommer att rädda liv. Alla sensorer, alla bilar, all utrustning som kan kopplas upp borde kopplas upp, för att man kan med all den gemensamma datan som man kan samla in då dra nya slutsatser. Vi kommer att kunna få vård mycket tidigare än idag och många gånger helt och hållet undvika sjukdomar och olyckor. Tekniken har en livsavgörande roll i framtidens vård.